För 3 år sedan valdes Karl-Erik Nilsson som ny ordförande i Svenska fotbollsförbundet efter Lars-Åke Lagrell. I veckan som kommer omväljs han återigen och inget talar för att det finns något större motstånd kring Nilsson, den före detta elitdomaren och kommunalrådet i Emmaboda, som inneburit en ny ledarstil. Samtidigt kan man säga att det är en slags fortsättning på det korporativistiska Sverige som tog avstamp i Saltsjöbadavtalet på 30-talet. Ja, ni som inte kan den historien, ni får googla upp det, för det är lite för avancerat för att förklara. Men på något sätt så handlar det ju om att alla jobbar ihop och ser till att det blir någon slags lagom kandidat som vaskas fram, och man ser till att det är borgfred. Och borgfred är det väl hyfsat inom svensk fotboll. Och en del av det står naturligtvis Karl-Erik Nilsson bakom. Under 3 år så har han gjort en del avtryck. Kanske inte så jättemycket utåt. För oss journalister var det nog bättre med Lars-Åke Lagrell som gjorde utspel och som man kunde ringa hela tiden. Karl-Erik Nilsson är en försiktig general, minst sagt. Och håller sig oftast undan och kan vara rätt svår att nå. Men han kanske verkar på annat håll. Som vanligt så börjar vi med en faktaruta, där jag nu har strukit frågan om brottsregister och belastningsregister efter några har påpekat att det är ingen som kommer erkänna något brott ändå, och det är inte så intressant att höra om folks fortkörningar. Så det är en uppdatering. Ålder? 58 år i år. Familj? Ja, men gift med Lena. Har 4 barn, 2 vuxna som har barn i sin tur och 2 lite yngre som bor hemma. Bor? I Uddevalla. Utbildning? Mellanstadielärare från början och sen botaniserat med mycket annat, förkovrat mig lite sådär vidare också. Lön? Ja, vad är det nu? Det är väl 85 eller 90 000 i månaden. Något sånt. Nej, det är inte 2 basbelopp. Ja, det är något sånt. Det är någonstans däremellan. Den största fotbollsupplevelse, alla känner ju kanske inte till att du har varit domare på högsta elitnivå. Men vilken har varit din största fotbollsupplevelse? Den som är min i särklass största fotbollsupplevelse, det är att döma England i VM-kval på gamla Wembley. Ingen stor match, de mötte Moldavien som är Sverigebekanta. Men att den 1997 får kliva ut i detta fotbollens mecka och faktiskt precis i samma veva som prinsessan Diana hade avlidit, med alla dessa känslor som var runt matchen. Så jag vet att jag sa till mina assisterande domare och fjärde domare direkt när vi hade blåst av att för fanken, vi ber dem komma ut lagen en gång till så kör vi en match till. Det var en oerhört stark upplevelse. Vilken är den bästa domaren du sett? Ja, men jag får nog säga Collina, det är ju nästan lite enformigt att göra det. Men han har en väldigt speciell utstrålning och var ju oerhört väl respekterad internationellt. Däremot så fanns det ju italienska kompisar och kollegor som tyckte att han inte var bäst i Italien. Men det kanske är ödet när man är världsdomare. Jag får nog hålla honom. Vilken spelare var lättast att döma? Det är himla svårt. Jag gillade ju ändå de där spelarna som smällde på och var lite ärliga och så. Jag tyckte väldigt mycket om Patrick Vieira som var en riktig hård kille men en riktig fair play-spelare också. Fick döma honom några gånger i Arsenal. Det var en fin upplevelse. Men det finns många, många andra också. De flesta är ju goa killar. Även om det kan vara hett på spelplanen ibland. Vilka spelare ville du helst slippa döma? Alltså jag tror aldrig jag resonerade så någon gång. Och jag vet, jag har ju fått den här frågan vilken spelare var svårast. Men kanske de där som springer och tjatar lite subtilt så där. Men jag blir det svaret skyldig där, Olof. Jag kommer inte på någon spontan. Har du bytt till dig någon tröja eller någon souvenir från alla dina fotbollsår som du värdesätter lite extra? Ja, men jag har ju fått en del souvenirer och matchtröjor. Jag har många i min trunk. Men de där från min allra första Champions League-match får Rauls tröja då från Real Madrid. Det kändes rätt häftigt. Han var en stor spelare och dagens generation vet knappt vem han var kanske. Men det var en stor spelare. Den bästa publiken som domare?
Jag dömde en intertotokuppfinal i Valencia en gång. Och då tyckte jag att publiken var väldigt bra. För då sa jag i paus när vi gick ut i halvtidsvilan att hörni grabbar, titta, de gillar oss. De vinkar med vita näsdukar allihopa. Nilsson, du har fel. De söker fred med dig. Men jag tycker väl att det var att komma till Spanien och vara fotboll, det är fint. England är extra fint. Men att döma ett Stockholmsderby på ett fullsamt Råsunda, det är också riktigt, riktigt fint. Och det har jag fått göra några stycken. Det är härligt. Vad är den tuffaste publikupplevelsen man kan ha som domare? Jag dömde en avgörande Champions League-match på Alisam-Igen-stadion i Turkiet mellan Galatasaray och Sturm Graz. Då är det vid sådana tillfällen man tänker på och säger till sina assisterande domare att vi ska försöka blåsa av matchen när vi är så nära liksom, omklädningsrummen som möjligt beroende på hur det står i matchen. Dömde AIK Aten i Aten i en riktigt tuff match mot Inter där man blev uppmanad av Atens ledning att springa inte vid vissa ställen på spelplanen för då kanske du säkert blir prickad av både det ena och det andra. Så att kommer du ner runt Medelhavet och kanske östra Medelhavet så är det ganska tufft. Vad kör du för bil? Volvo. Vad röstar du på? Socialdemokraterna. Vad har du för motto? Lev livet leende. När var senast du grät? Ja du, det kommer en tår titt som tätt. Synnerhet när jag ser filmer eller människoöden som är väldigt gripande. Så att det sker nog kanske ja, rätt ofta faktiskt. När var senast du var onykter? Ja, det är nog några år sedan nu, men det händer allt någon sommarkväll att det finns ju grader av onykterhet, men lite rund under fötterna händer det väl någon gång, i synnerhet på sommaren kanske. Vad läser du? Jag läser väldigt gärna självbiografier när jag är inne i den fasen. Men just nu ganska mycket lättlästa deckare på flygplan. Jussi Adler Olsen, den danske deckarförfattaren eller krimiförfattaren, har jag plöjt lite grann nu på senaste. Sen läser jag en del ledarskapsböcker, men då försöker jag hitta lite lättlästa på engelska. Jag håller på med någon nu som heter The Silent CEO eller någonting sånt där. Så att, jag har några på gång samtidigt. Vad lyssnar du på? Ganska mycket musik när jag sitter i bilen och sådär. Även något, lite P1 ibland. Försöker hänga med. Jag är rätt samhällsintresserad och vill gärna lyssna på lite sånt också då emellanåt. Vad ser du på? Jag tittar oerhört lite på TV. Men det är klart att det blir en hel del fotboll när det väl blir tv. Så senast så var det Chelsea mot Paris Saint-Germain. Jag utgår från att du surfar på dator, smartphone. Vad surfar du helst på då? Ja, det är mycket nyheter där också. Jag har ett antal appar med nyheter. Väldigt mycket nyheter. Ganska tråkigt så, på det sättet. Men jag är väldigt intresserad av det, av nyheter. Hur aktiv är du i sociala medier? Jag bloggar, har väl blivit en 125 bloggar sedan jag tillträdde. Jag är med på Twitter, men är inte jätteregelbunden. Men någon gång emellanåt, jag finns där. Facebook har jag ett konto, men det har jag liksom lagt ner under de senaste åren. Så Twitter och sen lite eget bloggande. Vill du veta mer om personen som jag intervjuar i podden, då är det bara att gå in på Acast. Där finns länkar till artiklar, klipp och ljudspår som berör poddens huvudperson och olika händelser som han eller hon pratar om. Så in på Acast och följ podden där. Det är ju nu några år sedan du tog över efter Lars-Åke Lagrell som ju suttit nästan sedan tidernas begynnelse. Hur har du upplevt din period som ordförande? För det första är det ju en ynnest att få vara ledare i den idrott som man har liksom följt sedan barnsben. Och gillar man ledarskap och gillar fotboll så är ju det här ett fantastiskt uppdrag. Sen är ju fotbollen också så superintressant hos alla. Vilket innebär när det blåser till ibland inom fotbollen så blåser det till en hel del. Nu har jag ju varit, tycker jag, hyfsat van vid att vara i sådana miljöer även tidigare, men uppdraget är fantastiskt och det är så mångfacetterat. Jag menar, ena dagen kan det ju handla om stora internationella fotbollsfrågor i de stora internationella organen eller en
VM-kvalmatch eller ett slutspel. Och nästa dag kan man vara ute i myllan och titta på en ungdomsmatch eller prata med ledare i en breddförening om rekrytering och allmänna frågor. Så att det är ju oerhört brett. Vad har överraskat dig? Jag tror att det är en sak som har överraskat mig. Jag visste att fotbollen var så oerhört intressant. Men att så många tycker så mycket om fotbollen. Alltså, och då tänker jag inte bara på dig och dina kollegor utan även folk i allmänhet. Mycket mejl in, mycket frågor, mycket idéer, mycket tankar. Har du tänkt på det? Hur ser ni på det? Så att, och även i andra organisationer som inte alls egentligen är nära fotbollen så blir fotbollen också en pusselbit för samhällsutveckling och individutveckling. Så att trycket är så väldigt brett och från så många, det har faktiskt överraskat mig. Och det är ju i grunden himla positivt att det finns ett sånt engagemang. Sen finns det naturligtvis ibland någon som går över gränsen, men så är det ju med allting. Vad känner du att du har förbättrat? Du tänker förbundsmässigt ja. Eller personligen? Ja, men eller? Jag menar, du har ju ändå du är högste ledare för svensk fotboll. Någonting ja. Hoppas jag att ja, du känner att du ja, nej, men jag undrar liksom vilket perspektiv har du tänker min egen individuella utveckling eller om fotbollens utveckling. Jag tycker att vi har utvecklat ett spännande processarbete i väldigt många frågor där vi har haft mycket stor delaktighet, exempelvis när vi var fram vårt strategidokument. Att vi har men andra ledarroller sagt att när man är ordförande eller ledare så sitter man inne på ett väldigt stort informationsövertag. Och för mig är det viktigt att så många som möjligt kan ha ett så bra underlag som möjligt inför de beslut man ska ta. Så för mig är det en viktig princip att man delar med sig så mycket man kan av det informationsövertaget. Och där har vi försökt hitta arenor för att informera och diskutera och samtala med rörelsen inför beslut och så. Så de delarna känns väldigt bra. Sen naturligtvis en av ens förbundsordförandes och förbundsstyrelsens viktigaste uppdrag, det är att också rekrytera högste chefen till verksamheten. Och det känns ju väldigt spännande och bra med den rekrytering vi gjort av Håkan Sjöstrand. För på något sätt han som ska sköta the daily business. Och det känns väldigt bra. Det är tre saker. Och för egen del så rent personligt så lär man sig väldigt mycket fotboll när man får vistas i de här miljöerna, att få umgås med tränare och ledare från hela världen och våra egna skickliga instruktörer. Så känner jag ju att jag har lärt mig också spelet fotboll ännu bättre trots att jag har liksom passerat 50. Och det är ju jäkligt stimulerande när man gillar idrotten och själva idrottens utveckling också. Hur ser du på din makt? Hur mycket makt har du? Ja, men det är klart att är man ordförande i det största idrottsförbundet och oavsett i vilken organisation man är ordförande så besitter man ju någon form, är man ju i en maktposition. I alla fall i det yttre, det, så som man blir betraktad utifrån. Men när jag ser på mig själv inifrån så försöker jag ju liksom spela upp en spelplan där med att dela med mig av den information som jag ofta har ett väldigt övertag på. Så att vi tillsammans också kan ha ett förbaskat bra samtal. Och det kan leda fram till bra beslut. Jag ser mig väldigt mycket som en lagledare som också kan diskutera. Och på det sättet föra fram frågor till beslut. För det är ju egentligen ordförandens viktiga sak. Vi ska också leda frågor till beslut. Vi kan inte bara snacka oss igenom utan det ska gå framåt och vi ska ta beslut. Men alltså den ledaren som tror att det bara är att köra, den där gamla typen av den starke mannen, den starke ledaren som bara kör. Alltså det fungerar inte i någon organisation idag, utan idag gäller det att vara lyhörd. Därför att folk kan så mycket idag, folk vill så mycket. Så att det var någon som sa någon gång när någon gjorde en analys på mig, och sa de att ja, Nilsson är typiskt en resultatinriktad diplomat. Ja, jag vill ha resultat och vill att det ska gå framåt. Men jag vill inte köra över människor för det. Utan jag vill verkligen att folk ska vara delaktiga. Och tillsammans att skapa vi bra förutsättningar. Jag tror på det. Du leder själv in på nästa fråga. Lars-Åke Lagell stod ju för en annan ledarstid. Kanske mycket den du pratar om. En stark ledare som var aktiv i alla frågor. Man kunde ringa honom dygnet runt. Så hade han ett svar på hur man skulle göra eller inte göra. Var det medvetet från dig att stå för en annan ledarstil än vad han gjorde utan att du för den skull kritiserar det han gjorde så att säga?
Nej, men man ska vara medveten om att var tid har sitt behov av ledarskap. Och varje individ är olika. När Lars-Åke började sin ledargärning, då var det en helt annan verksamhet än den vi har idag. Och jag har den största respekt för allt det de tidigare ledarna har gjort. Men varje tid är olik en annan tid. Och varje människa är olik en annan människa. Någonstans handlar det ju ändå om att vi ska nå till beslut och vi ska driva det framåt. Och jag, genom alla de år jag har varit i bland annat kommunal verksamhet, så har jag använt väldigt mycket den här principen med stor delaktighet och mån om processer. Därför att är du med i en process, för det är inga andra än vi själva som ska genomföra våra beslut. Så är du med i processen, så tror jag också att du är en rätt besjälad genomförare när du är igenom processen. Så det är mer det synsättet. Sen naturligtvis är ju jag uppvuxen med en annan medievärld än den som tidigare generationer var och förhåller sig till det. Sen tror jag också att det är viktigt att vi också sprider ansvaret. Tidigare ledare, Lars-Åke var ju med under så lång tid. Han var också generalsekreterare. Han kunde oerhört mycket mer om väldigt mycket fler saker än vad han har varit inne i dem under lång tid. Så för mig var det också viktigt att andra får ta chansen och kliva fram och dela med sig av det de kan. Därför att jag behöver det stödet helt enkelt. Så att vi har lite olika förutsättningar att utöva vårt ledarskap i också. I mars 2015 nu som vi är inne i, så kommer du väljas återigen som ordförande för fotbollsförbundet. Hur lång tid ser du att du kommer hålla på? Jag var kommunstyrelseordförande under 12 år. De två sista åren tyckte inte jag att jag hade riktigt drivet. De 8 första åren kände jag ett jäkla driv. Det kanske är någonstans där då. Sen så prövas det ju varje år. Men några år till, det tror jag absolut. Men man ska också vara förbaskat vaksam på när man har passerat piken, va? Och när det börjar gå åt andra hållet. Inte beslutsmässigt och verksamhetsmässigt, men engagemangsmässigt. Och jag vet att när jag höll på med mitt eget domarskap, då skrev jag lite femårsplaner. Beroende på vad karriären tog vägen, så skulle jag liksom dra mig tillbaka och satsa på annat istället. Och jag har någon idé naturligtvis kring det här också. Men sen ska man vara ödmjukt medveten om att jag bestämmer ju inte själv hur länge jag får sitta kvar. Men någonstans där kanske är en rimlig tid. Sen är man så jäkla olika som individ också. Vissa kan behålla drivet nästan hur länge som helst. Men jag vet med mig själv att jag kan nog inte behålla drivet i mer än kanske för det 10, 12 år. Så någonstans där, utan att sätta någon exakt deadline, det tror jag det är. Den dagen du lägger av, vad kan vi säga till dig att det här lovade jag att genomföra som inte är genomfört just nu, om du förstår vad jag menar med förbundet? Ja, det är intressant. Jag hoppas att vi kan säga att vi har påbörjat en verksamhet som innebär att väldigt många fler unga killar och tjejer spelar fotboll längre. Vi har skapat en ny verksamhetsform som gör att de som inte vill tävla, träna 4 gånger i veckan och spela seriematcher varenda helg när de är 15, 16, 17, 18, 19 år gamla, att de är kvar under andra former. Alltså att vi har en folkhälso- och motionsverksamhet också inom fotbollen. Jag hoppas också kunna säga att det fantastiska resultat vi ser med våra unga landslag också har burit frukt. Så att vi är tillbaka i den där känslan där vi nästan alltid såg svenska landslag i även VM-slutspel. Även om det är förbaskat svårt att kvalificera sig till VM. Men just de här framgångarna för de unga landslagen, att de hänger i och håller i sig. Sen hoppas jag för vår klubbfotbollssida att det har varit legio att vi har klubbfotboll i UEFAs klubbtävlingar, både i Europa League och Champions League, och att vi har ett sånt bra klimat för svenska talanger och fotbollsspelare att de finns där. Så jag hoppas också att i de allra mest tättbefolkade storstadsområdena, att vi har fått beslutsfattare att fatta beslut om fler anläggningar, så har vi också fått ökad tillgänglighet.
Eftersom det är så oerhört många i det här landet som fortfarande flyttar till de största städerna, vill det till att det finns plats för de unga som vill lira och spela fotboll. Sen hoppas jag att vi har fått in betydligt fler tjejer som ledare, både på och utanför planen. Betydligt fler med utländsk bakgrund som ledare. Spelare har vi det gott om. Kanske kan få lite fler på tjejsidan. Men framförallt som ledare. För någonstans så minst vill vi ju ändå att den spegelbild vi har på spelplanen, att den också ska vara den bilden vi har utanför spelplanen när det gäller ledare. När det gäller de här underrepresenterade grupperna. Så att, någonstans där. Och några saker. Vi har lite att bita i. Det finns ju som sagt en hel del att jobba med, precis som du nämner att du vill lösa. Och då kommer vi till just det här med, om vi börjar med jämställdheten, som ju är lite ett problem inom förbundet. Jag menar, man ser både RFs genomlysning som visar att ni har alldeles för lite ledare och liknande. Och sen har vi allt hela vägen till fotbollsskalan och det som har varit kring Therese Sjögran och en bil till Anders Svensson och som ni sen löste upp, men det tog lång tid. Hur jobbigt är det att brottas med den kulturen som finns? Det är nästan fascinerande att dagen efter den fotbollsskalan så hade vi första projektgruppsmötet under projektet Jämställdhet och mångfald under ledning av genusforskaren Jesper Fundberg på högskolan i Malmö. Jag tror att vi ska ha tålamod när det gäller de här frågorna, när det gäller att få rekrytering utav ledare. Det tror jag är viktigt. Men det är också himla gott att vi har sjösatt ett målmedvetet arbete. På förbundsmötet i fjol så sjösatte vi ett projekt om jämställdhet och mångfald där vi har jobbat målmedvetet med hur vi bemöter varandra och lärt oss om de här frågorna och gjort en gedigen utbildningsinsats. Vi bestämde oss att nu ska vi städa sopa trappan uppifrån. Så förbundsstyrelsen, kommittéerna, vår egen valberedning, vi börjar den änden. Och nu ska kommittéerna ta fram ett antal konkreta förslag också som man jobbar med. Så ta det från utbildning och det övergripande till konkretion. I år på förbundsmötet går vi vidare med distrikt och föreningar. För någonstans så är det ju så att vi måste ha en rekryteringsbas. Vi måste få föreningarna i vardagen att det blir naturligt att man frågar de här underrepresenterade grupperna. Sen är det ju så att vi har ett av våra strategiska mål, att vi vill att det ska bli fler ledare. Och då är det rent krasst så att om vi ska bli fler ledare, då måste ju rimligen vara lätt och gå till de grupperna där vi är kraftigt underrepresenterade. Så ungefär så tänker vi. Men varför tar... Jag menar att ni lanserade det 2014, förlåt mig. 13. Det sa i fjol. Okej, att ni lanserade det 2013. Det känns ändå väldigt sent. Alltså jag menar, det här har ju på något sätt belysts under lång tid i samhället. Det känns som att det tagit lång tid och så vädjar man om tålamod. Kan du förstå att det inte finns tålamod? Alltså jag tror att det är helt nödvändigt att vi har tålamod. Därför att annars är ju risken att vi bara gör kosmetiska förändringar. Här handlar det väldigt mycket om att förändra attityd hos väldigt många, hos oss själva, att lära oss om de här sakerna. För att om vi bara ser till att snygga till något så att vi siffermässigt får det här bra, då har vi inte gjort någon bra och klok långsiktig lösning. Ja, det här strategidokumentet sjösattes 2013. Vi väckte frågan hösten 2013 och vi fattade beslut om genomförande förbundsmöte 2014. Så att utifrån det perspektivet så kan det inte gå så mycket fortare. Det är full fart. Men om vi backar då, jag direkt får ju säga att vi på TV4 gjorde fel som ställde Therese Sjögran hyllningen senaste fotbollsskalan. Inget snack om det. Helt fel. Men då sitter ändå förbundet med sin fotbollsskala och så tjejlandslaget eller damernas landslag, de sitter redan inne. Sen när herrarnas landslag kommer, då är det rockymusik, det släcks ner. Alltså signalen som man sänder där kan ju inte du tycka är bra. Jag tror att det finns oerhört mycket förbättringspotential när det gäller delar av galan som kan bli bättre. I flera perspektiv. Jo, men det menar med bara signalen. Men det,
för då alla som var där så vet man ju också att tjejerna fick en precis likadan entré, fast det var inte samtidigt. Ja, fast det var ju ingen publik där, det var inte nedsläckt. Alla i lokalen och middagsätare satt där. Men, jag var där och jag kan säga att det var inte samma. Spelarna upplever inte det som samma. Och jag håller med, vi kunde gjort det mycket bättre. Men jag tror det är otroligt viktigt att se, hade man sett tittat på hela fotboll. Det var otroligt olyckligt att inte det här inslaget visades. Ja, det, men det, jag menar, den frågan har vi klarat av. Och jag vill ändå säga det, när du säger att det var dåligt av TV4, så tycker jag vi ska också minnas att TV4 har betytt otroligt mycket för damfotbollen. Visat mycket damfotboll, har ett stort intresse för damfotboll. Så jag tycker den balansen ska man också ha i det här. Vi var förbaskade och förtretade alla i den vevan. Men det finns också en annan sida där TV4 har gjort otroligt mycket gott för damfotbollens utveckling. Jag tycker det är på sin plats att säga det också. Sen kan det göras misstag. Det som är det goda med det här är ju att nu ser vi de här misstagen. Jag är inte säker. Har man inte sett det innan? Ja, jag kan inte svara på det. Nej, men du har ju ändå varit några år. Men alltså det är ju ändå så här. Om vi tittar objektivt på hela fotbollsskalan och jämför en svensk fotbollsskala med vilken annan fotbollsskala i vilket annat av FIFAs 209 medlemsförbund, så finns det ingen bättre och mer jämställd fotbollsskala. Det innebär inte att allt är bra. Det finns saker som kan bli bättre, men vi har inte anledning att klä oss i säck och aska. För mycket är fantastiskt bra. Jag var på Portugals 100-årsjubileum. Och hade den svenska liksom galan varit måttstock där, då hade den sett väldigt annorlunda ut. Vi har anledning att vara jättestolta över allt vi gör med våra tjejer. Men vi gör fortfarande lite misstag och de ska vi rätta till. Hur mycket sitter det i väggarna? För att man kan ju ändå säga att det var ju inte så att Mikael Sandtoft och Lasse Richt ville någon illa när de gav Anders Svensson en bil i direktsändning. Ingen ville någon illa, utan det är ju mer en spegling av en kultur av någonting som sitter i väggarna, eller hur? Ja, jag vet. Det där blir ju himla olyckligt och det är ju passé. Och det tråkiga med det är ju att Anders Svenssons fantastiska rekord hamnar ju i skymundan för själva gåvan. Så att, nej, varför sa ni inte dagen efter? För det gjorde du inte. Varför sträckte du inte upp bara handen och sa vi gjorde helt fel igår? Istället för att linda in sig i någonting om att jo, vi har tänkt på att gratulera Therese Sjögran senare. Varför sa man inte bara... Ja, men vi hade ju tänkt på att gratulera Therese Sjögran, så det var ju ingen osanning. Nej, fast du förstår vad jag menar. Att ibland kan man ju sträcka upp handen och säga precis som jag säger, att vi på TV4 gjorde helt fel som ställde hyllningen till Therese Sjögran. Jag kände inte att ni gjorde likadant. Men det finns väl ingen i detta land som inte har fått fullständigt klart för sig om att alla tycker att det här blev himla olyckligt och det blev inget bra för någon. Det måste väl ändå vara bortraderat idag. Ja, over and out. Det blev inget bra. Nej, bra. Om man då ser en efterföljare, jag hade ju Therese Sjögran nyligen i podden, jag gissar att du inte lyssnade på den, men då pratade vi om den här relationen med som, eller relation kan man inte säga, men den inflammation som finns mellan då Zlatan Ibrahimovic och damlandslaget efter allt det efterspel som inte riktigt lagt sig än, och där ju du säkert tagit del av att Nilla Fischer och Therese Sjögran och flera spelare uttryckt att ja, men Zlatan verkar inte gilla oss, de tycker att förbundet tassar lite väl mycket kring landslagets kapten då för herrarna. Hur ser du på det? Nej, men om de upplever så och det upplevs så är ju inte det bra för någon. Det är ju inte bra för herrlandslaget och det är ju inte bra för damlandslaget och det är inte bra för bilden av svensk fotboll. Det är klart att vi är ju en och samma organisation och vi ska hålla ihop. Och jag har ju varit en vecka nästan tillsammans med tjejerna nu och en fantastisk stämning inför VM. Och det är klart att om det här äter energi, så självklart är det här en fråga som vi måste ta i. Har du pratat med Zlatan själv om det? Jag har inte träffat Zlatan nu på ganska... Det var ju ganska länge sedan vi hade landslagssamling. Nu har vi landslagssamling här efter årsmötet i samband med både Moldavien och Iran-matchen. Och det, men är det inte viktigt att han på något sätt kommer ut? Även om han bara skämtade och inte menade någonting illa. För man kan ju göra saker fel även om man inte menar något illa. Mm. Är det inte viktigt att han på något sätt rätar ut det, eftersom många av damspelarna uttrycker precis samma sak?
Ja, de upplever det uppenbarligen så här, och det är otroligt ledsamt. Så att vi får se vad vi kan göra åt frågan när vi har nästa landslagssamling. Kan du prata med Zlatan om det? Jag kan prata med Zlatan om de mesta frågorna, så att vi kan säkert belysa även den här. Det som är det viktigaste, det är att god harmoni och att svensk fotboll upplevs som ena, så att inte det här går ut över de sportsliga resultaten. Därför att om sånt här äter energi, då äter det energi hos både herr- och damlandslaget. Och det är inget bra. Det måste vi försöka reda upp. Hur kan man lösa problematiken med en större mångfald? Jag talar med alla då som har rötter kanske i andra länder, men som är svenska idag och som är här och verkar, men som inte kommer in på ledarsidan. Men på spelarsidan kommer de ju in, men inte på ledarsidan. Och där är ju även spelare som Zlatan och många andra säger att men vi måste vara mycket bättre, vi måste visa mycket mer för att verkligen komma fram. Hur upplever du den situationen? Och det är precis därför vi har liksom bakat ihop de här frågorna om jämställdhet och mångfald. För det handlar väldigt mycket om hur vi bemöter och hur vi ser. Och att vi verkligen bemöter varje individ utan att lägga några värderingar på varken kön, etnicitet, sexuell läggning eller vad det nu vara månde. Så det är därför det här arbetet, och jag säger tålamod, det är därför det här arbetet kräver kunskap och fördjupade resonemang. Och då måste vi börja uppifrån, men vi måste också komma ner till föreningsnivå så att vi har en bred bas. Det kommer bli lite bättre för varje år, men jag tror att det stora genombrottet i det här, när vi talar distrikts- och förbundsnivå, det kommer inte bli förrän vi också har en bredare bas på föreningsnivå. Och där är det en utmaning. Det är ju inte unikt för fotbollen och idrotten, utan det är klart att om du inte har en kunskap och en idé om hur du ska närma dig grupper som är lite annorlunda än dig själv, det är ofta så att man rekryterar sin spegelbild av sig själv. Då måste vi höja kunskapen på det här området. Så att det är det viktigaste att vi gör. Att vi jobbar med frågorna och kunskapshöjer. Och att vi också ser potentialen hos de som kommer. Med lite annorlunda bakgrund än den vi själva har. Men finns det ingen med annorlunda bakgrund som hade platsat i förbundets styrelse? Om vi talar då om en annan kulturell bakgrund. Finns det inte någon som har den kompetensen? Det är jag helt övertygad om. Nu är ju strukturerna såna här att de tre landsdelarna, Svealand, Götaland och Norrland, föreslår varsin distriktsföreträdare. Elitföreningen Damfotboll föreslår sin företrädare. Och svensk elitfotboll, alltså herrelitfotbollen, föreslår två. Och sen är då ordföranden på något sätt neutralt rekryterad. Men självklart finns det det. Men vad jag menar är att ju fler vi får på distriktsnivå och föreningsnivå, desto större urval finns ju också på förbundsnivå. Jag tror ju inte att man börjar med att rekrytera där och liksom att luftland sätts direkt in i en förbundsstyrelse. Men självklart finns det kompetenta ledare runt om i Sverige som skulle klara det. Men man kanske måste börja lite i någon förening eller något distrikt så att man också kommer in den vägen. Det är det normala för alla andra. Och då tror jag att om vi inte börjar på föreningsnivå och få in ledare där, då blir det svårt att hamna i förbundsstyrelsen. Så att på något sätt en bredare... Men det låter som att det kommer ta lång tid. Alltså det är flera generationer bort. Nej, det tror inte jag alls. Jag menar, vi ser ju att vi har kommittéledamöter nu på väg in. Och jag tror att det fungerar nog lite som en om någon bryter isen och kliver in i de här miljöerna, så tror jag också att det blir flera som blir intresserade och kanske också vågar ta steget. För det kanske också handlar om lite rädslor, det här, vad innebär det här arbetet. Och jag tror att svenskt föreningsliv är ju lite speciellt om man ser det i ett internationellt perspektiv. Jag tror att vi också måste hjälpa till och berätta om vad en svensk förening innebär. Och då kanske det också blir lite lättare att rekrytera flera. För vi vill verkligen att det ska bli flera, därför att känslan är ju att mångfald på alla sätt skapar ju bättre miljöer och bättre beslut. Så att vi sliter med det. Var det någon som såg mig när jag promenerade genom Stockholms innerstad ledandes en cykel och samtidigt talade väldigt animerat och livligt och högt i telefonen? Ja, det var när jag talade med förbundets kommunikationschef Niklas Bodell efter att 3 dagar innan jag skulle träffa Karl-Erik Nilsson fick beskedet att intervjun var inställd. Ja, jag var inte helt nöjd med tanke på att det var en intervju som var bokad i februari och man har ju planerat och tänkt och att nu skulle det komma lagom inför årsmötet träffa Karl-Erik Nilsson, någon som många har velat att jag skulle intervjua.
Ja, det slutade med en timme på telefon och att Karl-Erik Nilsson trots allt kunde kasta om lite i sitt schema och faktiskt flög upp till Arlanda, han bor ju i Uddevalla, och träffade mig i ett konferensrum på Arlanda, konferensrummet Gulfstream som jag hyrde på TV4s räkning, och jag fick ta Arlanda Expressen. Så det var ju tacksamt att vi kunde lösa den tillgängligheten. Sen inser man att en diskussion om tillgänglighet och att komma åt och ställa frågor, ja, den lär vi ta i all evighet, för att det är någonting som gör att vi journalister är aldrig nöjda och de som är på andra sidan är kanske inte heller nöjda. Inte sällan hamnar förbundet lite i kläm supportrar. Det känns som att avståndet emellanåt är rätt långt och bland annat används ju ofta epitetet fotbollsmördare SVFF då. Vad är det som gör att fansen inte förstår er och ni inte alltid förstår fansen? Ja, och i det perspektivet tycker jag man ska säga att det har blivit oerhört mycket bättre på senare år. Och jag träffar ju ganska mycket fans, framförallt under mitt första år som ordförande, hade mycket dialog. Vi har en alldeles utmärkt dialog med supporterunionen och dess ordförande Tony Ernst. Och jag vill nog påstå att förståelsen kanske inte har varit bättre någon gång än just nu. Den här typen av ramsor var det väldigt länge sedan jag hörde. Men man ska ha respekt för att dels så har man ibland så har man kanske uppfattat att förbundet är myndigheten som fattar beslut som inte är positiva då utifrån vårt perspektiv. Och då handlar det om, även där tror jag om det jag inledde med, att vi måste dela med oss om informationen och förutsättningarna, exempelvis när det gäller att sätta ett spelprogram, eller matchändringar har ofta lett till irritation. Men sen naturligtvis också den förändringen som nu fattas beslut om, där man går från ett strikt ansvar till ett oaktsamhetsansvar. Man har kanske ibland upplevt att det har varit dryga böter ut till föreningarna, trots att föreningarna gjort allt som har stått i sin makt. Så det är ett antal pusselbitar där man kanske från supporterhåll har upplevt att förbundet är långt borta och inte liksom talar föreningarnas språk. Sen har vi den rollen i vissa sammanhang och måste ha den rollen. Men jag tycker relationsmässigt så känner jag en väldigt tillförsikt idag. Det innebär ju inte att det inte kommer bränna till, för så är det ju. Det kommer det ju att göra någon gång och att relationerna kommer att frestas. Men vi har ett förbaskat bra samtalsklimat idag med Sportunionen, det tycker jag. Man utreder ibland att man ska få elda bengaler lagligt. Hur ser du på det att gå fansen till mötes, att lösa så att de verkligen får elda bengaler? Jag har varit på bandy och jag har varit på hockey och där kan man ha legal pyroteknik. Förutsättningarna för det ska vara möjligt, det är ju att myndigheterna, det vill säga polis och brandmyndighet och annat, ger tillstånd. Och vi har ju sagt inom fotbollen att om det kan komma på plats, ja, men då är vi beredda att pröva legal pyroteknik. Men då handlar det ju inte om att man står med en fackla en halv meter från en annan som står med dunjackan till sig. Den typen av pyroteknik är ju faktiskt oerhört farlig för individerna. Men kan man hitta lagliga sätt, som man har kunnat göra i andra idrotter och i andra aktiviteter. Vi ska väl titta på Melodifestival, eller har gjort nu, och där är det pyroteknik en mass mitt ibland sittande publik. Så det är klart att det finns lösningar att kunna göra, legala lösningar. Och om det är ett starkt önskemål... Ja, men det är det ju, det vet du. Ja, jag menar det. Och om det är ett starkt önskemål, ja, men det är klart, då måste vi titta på det och se vad som är möjligt. Och det tror jag, just den öppenheten, att inte bara stänga dörrar, det tror jag bidrar till att det är ett bättre samtalsklimat mellan företrädare för supportrarna och både fotbollförbundet och SEF. Supportrarna låg ju bakom skiftet i 51%-regeln. Hur skönt tyckte du det var att det svängde? Eller tyckte du det var jobbigt att det svängde? Du stod ju för en linje och sen fick ni plötsligt byta inriktning för att det inte riktigt var förankrat.
Nej, jag tycker inte alls det var jobbigt. Det är ju på något sätt det som är demokrati. När jag menar, medlemsföreningarna på sina årsmöten sagt sitt, då är det ju bara varsågod att skölja. Då är det ju så. Alltså, jag tycker inte att det upplevs som någon prestigeförlust eller på något sätt, utan det är så det ska fungera. Sen handlade det ju den här gången inte om sakfrågan, utan det handlar egentligen om var besluten ska fattas. Och då kan man ju tycka att det är synd att man upplevde inte att man ville ha det här så långt ifrån specialförbunden som möjligt, utan att RF skulle ha kvar det här beslutsfattandet. Och för att det fanns ju ingen direkt diskussion om att ändra regelns innehåll, utan det var ju diskussion om var besluten skulle fattas. Men den frågan är borta nu. Finns inget driv eller tryck i den frågan. Det enda gången jag hör någonting, det är när någon från något annat land undrar hur vi har det med det här regelverket. Så jag upplever inget tryck nationellt i frågan överhuvudtaget. En annan problematik som ju varit emellanåt, även om forskningen visar att det är lugnare på ett sätt att gå på fotboll, så hade vi ju ett dödsfall kring den allsvenska premiären förra året och en del incidenter. Hur upplever du att politikerna har tagit sitt ansvar? Tycker du att de förändringar man har gjort lagmässigt, och att man även exempelvis tittar på att förbjuda maskering och liknande, är det tillräckligt för att ni ska få bukt på problemen? Ja, det är i alla fall ett steg i väldigt rätt riktning. För det är ju väldigt många ingredienser i det här. Dels är det ju vad vi själva har ansvar för som arrangör. Och att vi gör allt vi kan själva. Men att vi också då får liksom samhällets stöd och hjälp med ett antal regelverk som är angelägna. Det känns väldigt bra. Jag tycker att många av de sakerna som kom fram i Björn Erikssons utredning, de är på plats. Så att det tog lite tid, men step by step så får man ändå säga att beslutsfattarna har levererat. Och nu är det ytterligare en sak på väg fram då kring maskeringsförbud. Och då tycker vi anledningen att en del supportgrupperingar är ju missnöjda med det här. Tycker att det är för mycket. Hur har du förstått för det? Ja, men någonstans så är det väl ändå så att om det finns den stora flertalet utav åskådare och medborgare i det här landet tycker att det är på ett visst speciellt sätt vi ska ha vårt umgänge, och jag utgår från att det är det också som är vägledande för politikerna att fatta sina beslut. Ja, det kommer alltid bli kritik. Det kommer alltid att vara några som tycker något annorlunda. Men det är också demokrati. Och tycker flertalet att det här är så vi vill ha det, då får det nog bli så. Varje politiker med självaktning kör ju liksom inte huvudet i sanden utan har tänkt sig för. Utan det här är väl genomtänkt och rimlig balans mellan den personliga integriteten och det som är både samhällets och idrottens behov. Varför ska fotbollen slippa polisnotor? Ja, därför att fotbollen tar ansvar som arrangör för det som sker hus och inne på arenan. Sen är det nästan en omöjlig uppgift för samhället att dra en gräns. Och det här har varit en intensiv diskussion. Jag tycker att när den här frågan dömdes av, då blev allt mycket bättre. Relationen mellan polisen och idrotten blev också bättre. Så att det här var en period som inte var positiv för någon. Så att det här är en bra avvägning. Hur ofta känner du själv att du är rädd? Nej, kring supporterfrågor, men det här är ju en miljö. Ja, jag känner aldrig att jag har ändå dömt 150 allsvenska matcher nu i min ledarroll och ser mycket. Jag upplever aldrig att jag är rädd. Nej, det kan jag inte säga. Hur ofta har du blivit hotad? Aldrig. Och det intressanta är att jag var ju till och med aktiv domare under en period när i princip alla elitdomare blev hotade. Men jag vet inte om de hade fel adress till Nilsson, så jag och någon annan, vi fick inget hot. Jag har aldrig blivit hotad, inte ens under mina domarår. Men du känner ju till att man går ju bara till Malmö FF eller till AIK eller Djurgården. Jag menar, Stockholmsklubbarna, en hel rad ledare som har slutat som är hotade. Hur ska man lösa det? Det allra viktigaste att lösa detta, det är att varje gång det inträffar fördöma det och fördöma det.
Och att få de som är de kloka, goda och förnuftiga krafterna att resa sig upp. Och att de också fördömer det. Så att det goda segrar. Det finns inget annat. De som i skymundan, i anonymitet, sprider förtäckta hot. Det är ju fegt. Det är inte värdigt vår idrott eller samhället som helhet. Vi är ett öppet samhälle, då ska man också kunna stå för sina åsikter. Så att de där anonyma hoten, det är bedrövligt. Och jag lider med dem som blir drabbade av. För det är ju inte bara anonyma hot, jag menar det är ju, kan ju vara hot som var, ja, men då, även var uttalade, ja, från vissa grupperingar. Då ska man ju polisanmäla det. Det finns ju ingen annan myndighet än polisen som ska utreda den typen av händelser. Jag menar, vi hade ju aktuellt fall nu i veckan där en kvinna slutar sin anställning på grund av sådana här saker. Det är ju fullständigt oacceptabelt. Men det kan inte rätas upp med mindre än att de som tycker att det är åt skogen också reagerar. Och det var många som gjorde det i veckan. Det känns förbaskat gott. Va? För att om vi är tysta, ja, men då är ju risken att det sprider sig ytterligare. Men agerar vi och markerar, ja, då kanske det också kan gå att få stopp på det. Sen det som är olagligt, det ska utredas av polis. Den du pratar om är Sofia Berg Karlsson som jobbade i AIK och jobbade med ett projekt som heter Fotboll för alla. Ändå kan jag känna att kanske ni på förbundet, jag har inte sett att du har uttalat det, eller? Jag har uttalat mig i flera medier, bland annat i Sportnytt här om kvällen. Direktintervjuad på plats nere på Algarve Cup utav Jane Björk. Så att jag har uttalat mig och varit väldigt tydlig i den frågan. Kan ni göra mer i sådana frågor? Jag talar inte om just det specifika fallet utan totalt. Ja, vad vi kan göra, det är naturligtvis att stötta de som är anställda och verkar hos oss. Sen måste naturligtvis de organisationer där de här olika personerna som drabbas av det här är anställda, då måste de skrida till verket. Är man anställd kanske man också kan få stöd av den fackliga organisationen. Däremot kan ju vi också fungera som stöd åt våra medlemsföreningar om man vill ha hjälp och råd och tips om hur man ska gå till vägen när sådana här saker dyker upp. Det finns ju inte, och jag vet att vi på domarsidan genom vår domarkommitté har också en organisation för hur man kan stötta och hjälpa domar som drabbas av det. Så att vi har en stöttningsapparat för den här typen av händelser. Sen är ju varje händelse specifik och unik och kanske kräver sin kompetens. Men ja, så är det. När jag intervjuade Lennart Johansson före jul så var det rätt uppfriskande att höra att han tyckte både det var skamligt och sorgligt att förbundet inte talar klartext kring Friends Arena. Och det här bygget som ju blivit en kvarnsten från förbundet går ju inte att komma runt när man träffar Karl-Erik Nilsson. Det ska dock sägas att Karl-Erik Nilsson var inte med och tog de här besluten. Han försöker bara ro båten i land. Vilket jag på ett sätt kan beundra honom att han gör, att han inte lägger korten på bordet och säger att det var inte jag som tog det här beslutet. Samtidigt så efterlyser jag en större öppenhet och det fortsätter jag att göra även efter jag har träffat Karl-Erik Nilsson. I närheten av ert kansli finns en arena, numera heter den ju Friends Arena, och vad är status kring arena nu när det gäller ägande? Ni försöker ju minska ert ägande. Mm. När det gäller arenan så har vi ju en helt ny verksamhet i form av driften som är nu överförd till det franska bolaget Lagardère. Så nu är vi renodlat fastighetsägare. Och där ägs fotbollförbundet drygt 22% av fastigheten. Och nu finns det en planerad nyemission som vi inte kommer delta i. Och efter den nyemissionen så kommer vi äga 17,2% av fastigheten. Och vi har ju ambitionen om att ytterligare pressa ner vårt ägande. Och vi tror att kan vi hamna runt 10% då känner vi också trygga med att vi på ett säkert sätt kan hantera kommande eventuella driftsunderskott. Sen kan det ju bli så, vem vet, om 75-100 år när den här arenan ska ersättas av en ny arena där framtiden kanske kommer döma oss och undra hur kunde de vara så tokiga som de sålde av ägandelar nu när vi ska gå vidare. Men i det korta perspektivet
så tror vi ju att vi behöver minska ytterligare för att känna oss trygga med att också vara här i vårt eget hus när det gäller eventuella underskott. I emissionen där vi då minskar ett ägandet, vem tar över ägandet? Ja, det är inte klart ännu vem som tar över ägandet. Men är ni säkra på att ni kommer ut? Ja, vi kommer inte att delta i nyemissionen. Det är vi, men finns, är den fulltecknad? Ja, det ska den vara. Så att, det men det är inte klart vem som kommer? Nej, det är inte klart. Vad har prislappen varit hittills för Friends Arena för Svenska fotbollsförbundet? Prislappen är ju tvehövdad därför att den ena är ju en intäktssida där vi konstaterar att vi kan ta in väldigt, väldigt mycket mera folk. Ja, fast om vi bara skär bort det så är det ju ändå så att tittar vi plus sen på och minus blir antingen ett plus eller ett minus, och jag vet ju att det blir ett minus, ja, men det blir... och det är det jag vill veta. Ja, det vill du veta, men för det är viktigt också att säga att det finns två delar. Vi har också en inkomstsida som inte är föraktig. På utgiftssidan så har ju driftbolaget gått med stora underskott under de inledande åren. Och vi har ju till och med nu 31/12 hanterat alla våra underskott. Och det har vi gjort resultatmässigt genom att det har balanserats mot övervärden som fanns i samband med försåld Råsunda. Och likviditetmässigt har det ju hanterats genom den intäktsökning som vi får genom våra matcher. Så vi har ju runda slängar kunnat hantera övervärdena från Råsunda och försäljningen där med också plus de intäkter. Och det har gjort att den vanliga löpande verksamheten också har kunnat ticka på som vanligt trots stora underskott. Sen är det ju också så att vi har fått extra sponsormedel och extra stöd för de delar som har varit över det vi själva klarar. Och skulle det är PR vi, skulle, som har skjutit in. Skulle vi fullt ut täcka allt det vi skulle ha täckt, då hade det varit besvärligare för oss. Men vi har fått gott stöd och bra sponsor. Och vilka som har gett de sponsorpengarna, det får du inte veta. Varför inte? Du pratar om öppenhet. Ja, det gör jag, vet du. Men i vissa relationer har man ju avtal och överenskommelser. Och de delar vi inte med oss fullt ut. Fast hela den utläggningen som svar på min fråga minnar ut att jag inte fick en siffra på det här av Friends Arena kostat oss. Nej, men du, där jag sitter här nu i ett rum ihop med dig så har jag inte exakt alla de siffrorna. Fast det är ju klart att du har det ungefär. Jag vet väl att vi täckte in någonstans runt 60 miljoner, 65 miljoner i fjol. Och i bokslutet i år så handlar det om 45 miljoner. Så att det är det de två senaste åren. Det 110 miljoner. På de två senaste åren. Ja. Ja, du får ha respekt för det, Olof. Jag minns inte exakt vad det var 2012. Men 2013, roughly 65. 2014, i runda svängar, 45. För arena, för driften då. Sover du lugnt på natten med tanke på Friends Arena och ekonomi? Ja, det har väl funnits någon natt under de här åren där man har vaknat till av olika skäl. Friends kanske någon natt. Men just nu sover jag bra. Riktigt bra faktiskt. Nu är det på plats. Bokslutet 2014 på plats. Och det som gör att jag sover extra bra är ju att de nya driftsoperatörerna tror oerhört mycket på det här. Det var väldigt viktigt att vi fick in en professionell aktör som driver arenan. Och den professionella aktören har inte gått in om inte de har trott på arenan. Så att, ja, jag sover rätt. Fast de gick ju in för att de i princip vissa år kan få betala minushyra. De gick in för att de kan hoppa av när de vill under det här 10-årsavtalet. Så att det är ju inte så att de har... De gick in därför att de tror att de kan tjäna pengar på det. Men det jag sa, inget annat skäl. Men det jag sa stämmer ju. De kan hoppa av när de vill. De kan gå in i det här och har gått in i det enbart för att tjäna pengar. Och de är dessutom oerhört mycket mer professionella än vad vi själva kunde vara i det här. Så att, det är ju inga som går hit och gör någon välgörande. Men ni skickade ut ett pressmeddelande på måndagen och på onsdagen så blev allting... Där ni liksom berättade om lagga där och det var i princip... målade en väldigt positiv bild av att lägga där tog över driften där ju förbundet var huvudägare med 33%. När är det nu imorgon? Nej, detta var i november, december förra året. Då när det blev klart med lägga där. Okay. Då skickade ni ut ett pressmeddelande på måndagen. På onsdagen kom det ut vad som verkligen hade hänt via Solna kommun offentliga dokument.
ni som ägare var tvungna att gå in med 400 miljoner. Alltså, där skulle förbundet vara en del av i den här nya investeringen. Ja, men det är ju nyemission. Ja, jag vet nyemission. Den är vi inte med. Nej, men där allting kom fram. Och då kan jag undra, varför berättar man inte sanningen i pressmeddelandet? Att det måste investeras 400 miljoner i nyemission där inte förbundet är med. Att lägga där faktiskt kan hoppa av när de vill. Det som Solna kommun var tvungna att redovisa för sina medborgare berättade inte ni. Vi gick väl ut med ett gemensamt pressmeddelande utgår jag från hela ägarkretsen och sen kompletterade vi. För vår del handlar det ju precis som det jag beskriver att en ny driftoperatör går in och tar över arenan. Det är ju det som är den stora poängen. Sen de delarna vi inte är med i, ja, vi är inte med i. Nej, men ni är ju inte öppna. Det är ju precis som du säger. Att vissa att saker... Nej, fast du vill ju inte berätta sponsoravtalet. Lennart Johansson, din företrädare Lennart Johansson kallar i min podd både sorgligt och skamligt att man inte berättade från förbundets sida exakt hur det ligger till. Har du förståelse för det? Jag har egentligen ingen som helst förståelse för det. Därför att vi har samlar vår rörelse ett antal gånger varje år och berättar om de här sakerna. Senast hade vi en videokonferens för första gången med alla våra distrikt uppkopplade bara för någon vecka sedan. I samband med förbundsmöte, ordförandekonferens, rikskonferens. Jag tror att om du frågar dem som är ute och fattar beslut i svensk fotboll så känner de sig väl informerade i en viktig fråga och stor fråga. Och vi går ut med precis all den information vi kan med enligt de överenskommelser som finns. En sak som ofta slår mig är att du var ju inte med när de tog det här beslutet. Nej. Varför? Du skulle ju mycket väl kunna säga att det här är ungefär som Kjell-Olof Fält om löntagarfonden är ett jävla skit men nu har vi baxat ända hit. Alltså på något sätt skulle du kunna säga att det här är inte ett bra projekt. Nu ska vi lösa detta. Men det här är inte bra. Så lägga upp hela surdegen på bordet. Tycker du det är ansvarsfullt ledarskap? Ja, det tycker jag. För att då hade man åtminstone varit öppen. Nej, det är Olof. Så fungerar inte Karl-Erik Nilsson. Och det hoppas jag ingen annan fotbollsledare gör heller. Vi lever i olika generationer. Det tas beslut och man får ta hand om beslut. Jag tycker de var modiga som tog det här beslutet. Därför att alternativet fanns inte. Nu är vi satta att ta hand om det här och i ett långsiktigt perspektiv kommer det här bli otroligt bra på alla sätt. Det är redan bra ur ett verksamhets- och match- och upplevelseperspektiv, men det kommer bli bra också ett ekonomiskt perspektiv. Jag har tålamod, vet du, som jag nämnde innan, så att jag känner mig inte orolig. En fråga som alltid folk är engagerade kring är gräset. Vad händer? Blir det konstgräs eller blir det naturgräs? I det avtalet som Svenska fotbollförbundet har med arenan så kommer våra landskamper att spelas på naturgräs. Ibland som journalist kan man både höra och se på personer man intervjuar att här ger han ett citat som det är rätt så bra och framförallt han kanske inte är helt nöjd med det efteråt även om han försökte parera. Det som hände var i Marseille 2014 efter Sverige hade kryssat mot Montenegro. Man skulle liksom avsluta landslagsåret med en träningsmatch mot Frankrike efter ett landslagsår som varit uselt, minst sagt. Då frågade jag Karl-Erik Nilsson som var på plats i Marseille hur han kände inför fotbollsåret eller efter fotbollsåret 2014. Och han sa, ja, det var två viktiga segrar. Framförallt mot Liechtenstein och det känns bra. Ja, det han kom på under tiden han sa det var ju att Estlands segern, det var ju en träningsmatch. Och Liechtenstein hemma. Ja, det är kanske på den nivån Sveriges landslag nu befinner sig. När det fria fallet fortsätter i FIFA-rankingen, som oavsett vad man tycker om den eller ej, styr en hel del av sidningar och lottningar inför framtida mästerskap. Och risken är att det blir som i tennisen, att man hamnar längre och längre ner och helt enkelt får oerhört svårt att slå sig upp för man får möta väldigt tufft motstånd och därmed kan man inte ta sig upp i rankingen. Om vi går till det sportsliga så börjar vi med herrarnas A-landslag. Vad händer om Sverige missar EM? Ja, det är inte bra. Det är inte bra. Av flera skäl. Sportsligt, intresset.
Alltså att vara med i de här stora mästerskapen genererar så oerhört mycket intresse och så mycket glädje för alla våra supportrar. Och det skrivs om fotboll och vi är med i de allra finaste finrummen. Dessutom är det naturligtvis också en ekonomiskt viktig pusselbit. Därför att det här frigör lite resurser också för utvecklingsändamål. Vi brukar säga att på sista raden så handlar det om ungefär 25 miljoner kronor. Och de pengarna är ju angelägna för framtida utvecklingsprojekt. Vi budgeterar inte in dem, det har vi aldrig gjort, i den vanliga löpande verksamheten. Men vi vill ju också utvecklas och göra spännande nydaningar och sånt. Och det möjliggörs med de här resurserna. Så att, det är klart att vi ställer lite press på vårt A-landslag på här sidan i den delen. För man är ju rankad lägre än man någonsin varit på FIFA-ranking och när jag intervjuade dig. Man säger i november sa du att det var två viktiga segrar under 2014. Mm. Estland i en träningsmatch hemma och Liechtenstein hemma. Och sen var det lite mer blandade resultat. Är det där ribban är nu för landslaget? Nej, vi har väl högre ambitioner än så naturligtvis. Men man ska vara klar över att möter man Turkiet borta, Frankrike borta, Danmark borta. Då finns det en kalkylerad risk med att man förlorar de matcherna. Man kan också ha möjlighet att skrälla och ta på. Men det är tre svåra bortamatcher. Det är ju den vägvalet man får göra. Eller också så möter man lite lättare motstånd på hemmaplan. Om vår FIFA-ranking... Ett icke-mästerskapsår är det viktigaste. Ja, då ska man ha ett annat utgångsläge i ett resonemang. Men du vet vi hoppas att FIFA-rankingen är betydligt högre när vi går ur 2015. Genom att vi har vunnit matcher som tar oss till EM exempelvis. Du vet att FIFA-rankingen är en grund till VM-lottningen och att troligtvis sida Sverige i fjärde kvalgrupp. Vilket man aldrig varit så sidad så lågt, vilket också gör att vägen till VM blev oerhört svår. Och de här 25 miljonerna, 30 miljonerna som du hoppas göra spännande saker för. Ja, nu hoppas vi på EM först och främst när det gäller de 25. Därför att där är ju förutsättningarna väldigt annorlunda med 24 lag som deltar utav de 53 som kvalar i Europa. Att ta sig till VM är jättesvårt, även om vi har varit bortskämda med fantastiska framgångar för vårt herrlandslag med att ta sig till VM. Men det är 13 platser och få en del av FIFAs ledning fritt spelrum så riskerar väl Europa att tappa ännu fler platser. Så att VM är svårt. Men visst, du har ju rätt utifrån hur vi sidas inför en eventuell VM-lottning så kan det ha betydelse. Men vi hoppas inte att... kan det ha betydelse. Hur beroende är förbundet av Zlatan? Alltså Zlatan Ibrahimovic är ju en av världens bästa fotbollsspelare. Han är lagkapten för vårt herrlandslag. Det är klart att vi är beroende av att en lagkapten presterar och mår bra. Jag tänker ekonomiskt att man fyller arenor, tv-intäkter, sponsorer. Det är ju oerhört svårt att veta därför att... Det är ju först den dagen som Zlatan inte spelar mot landslag som vi ser eventuella konsekvenser av det. Den dagen? Nej, jag gör inte det därför att jag tycker ju att vi har haft väldigt fina framgångar med våra unga landslag. Vi blev VM-trea med vår P17-landslag här om året. Vi tog oss av egen kraft till U21-EM nu och slog ut... U20-världsmästarna Frankrike i ett gaskramande playoff i höstas. Helt galet spännande, va? Så att jag hyser ju väldigt gott hopp om att vi ska ha slagkraftiga landslag framöver. Även utan Zlatan? Ja, det är jag övertygad om att vi kommer ha även framöver utan Zlatan. Nu är Zlatan en sån exceptionellt skicklig fotbollsspelare så det kommer aldrig att komma någon ny Zlatan igen. Men det kanske finns spelare med andra kvaliteter som också kan forma ett starkt landslag. Det är klart att vi hoppas och tror också på det. Det är ju ingen hemlighet att han är rätt särbehandlad av förbundet. Bland annat äger ni ju en dokumentär om honom ihop med honom och liknande. Och det kan man ju tycka är helt okej att man, med tanke på att han är den exceptionella spelare han är. Men hur ser du på det? För på något sätt strider det ju både lite mot fotbollen som en lagsport och liksom en svensk tradition. Att alla är lika. När vi väl är på fotbollsplanen så är det verkligen en lagsport. Och vi är ett lag som förbereder oss tillsammans. Vi vinner ihop och vi förlorar ihop.
Sen ska man också vara klar över att alla som ingår i den här truppen är också individer. Och varje individ ska också må bra, så bra som möjligt för att laget ska prestera. Hur långt kan man gå i en särbehandling? Ja, det handlar inte om särbehandling, utan det handlar om att varje spelare, tycker jag, ska särbehandlas. Så att den så är det ju inte. Ja, men det är klart att det är... Ja, men det är klart. Nej, men så är det. Jag har en fantastisk samling med damlandslaget nu i veckan. Jo, men nu pratar man om det här. Ja, du gör det. Men där man också snackar om att det är viktigt att varje individ får bra förutsättningar. När man är ihop i ett stort slutspel. Så det handlar inte om en person. Det handlar om att alla individer har sina behov och sina förutsättningar för att man ska prestera så bra som möjligt. Zlatan har sina, men de andra spelarna har också sina. Du har tidigare, eller du sa i höstas, förtroende för Erik Hamrén i 100%. Vidhåller du det? Absolut. Hur ser du på det sportsliga upplägget med Lasse Richt som ju är, så att säga, chef för den delen? Finns det någon anledning att se över det? Jag menar, många storspelare har ju varit ute och kritiserat Patrik Andersson, Fredrik Ljungberg, Per Zetterberg. Många tycker att de borde ta del av deras kunskaper. Vad kunde du göra annorlunda där? Men jag tror att de här frågorna, när det gäller att organisera och planera hur vårt kansli ska skötas och hur vår personal ska skötas, finns en person som har huvudansvaret för det, och det är vår generalsekreterare Håkan Sjöstrand. Och han kommer naturligtvis att titta in i alla delar av vår organisation för att göra den så optimal och så bra som möjligt. Och då finns det inga som är undantagna, utan då ska man naturligtvis titta på alltihopa, och det största förtroendet för att han kommer kika in i de olika delarna, och så hittar vi den bästa lösningen på alla de här olika delarna. När man ser på damlandslaget så har ju de gått från att vara oerhört dominanta och tagit mycket medaljer. Sen hade de en svacka och sen tog de ju ett VM-brons 2011 och lyckades ju nästan EM 2013. De följde semifinalen. Ja, det är ju ett sånt semibrons, tycker jag. Man spelar ingen bronsmatch. De har en bronsmedalj. Ja. Men vilka krav kan vi ha på landslaget när de åker till Kanada för VM i sommar? Vi vill att de ska komma hem med en medalj från Kanada i sommar. Det är det långsiktiga målet vi har med damlandslaget i slutspel. Och när jag har sett på plats matchen mot Kina och den senaste mot Tyskland, och också på tv i övriga, och när jag ser deras träningar och deras attityd och deras sätt att vara tillsammans i den här gruppen, har jag ingen som helst anledning att tro än att det ska vara möjligt. Jag är helt säker på, efter den här veckan nere i Algarve Cup, finns inget damlandslag i världen som vill möta Sverige. De väcker mycket stor respekt. Så det känns jättespännande att åka till Kanada i sommar. Utan medalj, får Pia Sundhage sluta då? Nej, hon får inte sluta då. Pia Sundhage har kontrakt med Svenska fotbollförbundet till sista december 2016. Så att hon rullar på oavsett hur det går i Kanada. Vad tycker du hon har tillfört? Mycket energi. Hon har tillfört också en tro på att det är möjligt att vinna. Hon har tillfört väldigt mycket trygghet i laget. Och jag tycker att man jämför liksom på ett halvår och ser gänget nu mot det jag såg dem i höstas, så tycker jag det, trots att det är många stycken sammanspelat, att det är en utveckling hela tiden. Och det är otroligt spännande. Varför har inte de samma bonusar i ett stort mästerskap som herrarna? Det hade ju varit en fantastisk symbol från Svenska fotbollsförbundet att visa liksom, vi går i bräschen. Vi gör upp med både spelarna på både herr- och damsidan överenskommelse. Och de ska ju vara lika. Och det viktigaste är att de är nöjda när de har gjort de här överenskommelserna. Men och exakt hur de ser ut. Ja, men de är ju inte lika. Så mycket vet ju jag. De är inte lika. Tänk vilken symbol symbolvärde hade varit. Hur kan du veta det? Därför att vi har ju inte gjort upp någonting. Nej, men jag har talat tillräckligt många spelare för att veta att de är... Men samtalen pågår. Vi får väl se vad resultatet blir av samtalen. Fast du har ju koll på vad herrarna skulle fått i EM 2012 utgår från, för då var du ny förbundsordförande. Det låg över vad damerna eventuellt kan få i Kanada. Vi får väl se när förhandlingarna är slutförda, vad som blir resultatet och hur bra det blir. Vi ska inte förutsätta någonting. Men det som är viktigast för mig i min roll, Olof, som förbundsordförande, det är att tjejerna och killarna, när de har gjort överenskommelser med oss, att de är så nöjda så att de går ut och presterar sitt allra bästa på fotbollsplanen. Vi har ju grannland där det är öppen konflikt idag. Så vill ingen ha det i Sverige. Nej, och så kommer det inte bli. Men kan du inte förstå ändå symbolvärdet i att förbundet kunde gå ut och berätta, nu
det här gör vi lika. Absolut, förstår fullt väl symbolvärdet med det. Och vi får väl se vad resultatet blir när de här förhandlingarna avslutas. De pågår. Känner ni till uttrycket sarg ut? Det är hämtat från ishockey och det handlar om en situation när man har pucken i sin egen zon och bara vill bli av med den på ett säkert sätt. Då lägger man den sarg ut. Det vill säga, man spelar lite fotboll som Lasse Lagerbäck gjorde på sin tid. Man riskminimerar. För mig är Karl-Erik Nilsson en riskminimerande ledare. Han säger sällan någonting som inte är sarg ut. Han vill helt enkelt inte ta några risker. Kanske är det så man måste vara när man leder ett stort förbund som ska inrymma väldigt många politiska åsikter. Och man vill helt enkelt inte stöta sig med någon. Eller blir det någon förändring i framtiden? Nu när det kommer en del mästerskap som väcker en del oro och irritation redan nu. I exempelvis Ryssland 2018 och i Qatar 2022. Politik är sport, eller? Nej, inte alltid. Men det faktum är ju att mer och mer koppling mellan sport och politik tycker jag vi ser. Och det ser vi tycker jag i många olika sammanhang under de senaste åren. Där sporten blir på något sätt ett skyltfönster också för politiken. Handbollen, Svenska handbollsförbundet fick mycket beröm för att när de landade i Qatar för VM så var både förbundsordförande och förbundskapten och spelare tydliga med att vi gillar inte det regimen står för här i Qatar, men vi är här och spelar mästerskapet. Skulle vi komma dit 2022, garanterar det exakt. Men så var det inte i Kiev, i Ukraina, där du satt folk fängslade av den regimen och liknande. Och alla från Erik Hamrén röstar ju knappt i valen. När vi kommer till Qatar 2022, då garanterar jag att vi kommer vara precis lika tydliga. Hoppas att vi är med då 2022. Men när vi tar Ryssland 2018, kan ni inte vara tydliga där? Jo, absolut. I de delar vi har behov av att vara tydliga är vi alltid tydliga. Jo, men det är väl de bedriver ju ett krig och har en diktator. Ja, men jag umgås ju också med företrädare för både Ukrainas och Rysslands fotbollförbund och vet att de precis nu har kommit överens hur man ska hantera de fotbollsfrågorna kopplat till Krim. Så att det finns också en dialog däremellan där fotbollen kanske kan öppna väg till Men hur till viktigt är det i en tid där man ser ett parti i Sverige, Sverigedemokraterna, som kanske står för att alla inte är en del av någonting. Hur viktigt är det att fotbollen tar en ställning? Det är viktigt att alla goda krafter tar ställning. Jo, men fotbollen. Nu pratar vi om fotboll. Ja, men det är klart att det är viktigt. Och vi tar ställning. Vi är tydliga i de här frågorna. Och den tydlighet som vi har visat ihop med andra fotbollförbund i Europa och ihop inte minst med LO här i Sverige om frågorna kopplat till Qatar, det känns väldigt gott. Så sov extra gott om nätterna just i den delen. Däremot sov jag förbaskat dåligt om nätterna för att det inte blir bättre och att inte FIFA tillräckligt lyckas trycka på de katariska myndigheterna. Tycker du till och med så att idrotten ska ta ett större ansvar? Att det är okej att Ericsson och kompani handlar med Qatar, men vi från förbundet ska ta ett tydligare ställningstagande? Jag tycker det där är en väldigt svår fråga. Vi har ju i de här diskussionerna vi har fört bland annat med LO, så har de ju sagt till oss att vi tycker inte att ni ska bojkotta. Vi tycker att idrotten ska vara där. Därför att det är drömmen för många aktiva att få kanske en gång i livet chansen att delta. Utan då är det viktigare att ni är där så att andra aktörer kan agera. Därför att idrotten då riktar strålkastarljuset på misshälligheter. Ja, jag tror ju faktiskt att vi i ganska liten utsträckning hade resonerat arbetarnas villkor i Qatar om inte fotbollen skulle vara där 2022. Och det banar ju väg för förbättringar. För vi ska ju vara medvetna om att det är ju mängder av andra organisationer som är där. Vår näringsminister rekommenderar ju svenskt näringsliv att agera och vara aktiva där. Och någonstans så, ja, man kan tycka att fotbollen och idrotten skulle ha en högre moraluppfattning. Men jag tror att det finns en rätt rimlig balans i det här. Vi säger vad vi tycker. Vi tycker det åt skogen. Men har vi sagt att vi ska vara med och tävla, ja, då försöker vi ta oss dit. Försöker ta tydligare ställning kring FIFA efter rätt många års tystnad nu. Så har ni ju varit öppet kritiska både inom UEFA men även då på förbundet att Blatter, det är dags att dra sig tillbaka. Och så. Har du något hopp om att det ska ge någon effekt? Ja,
Vi har två bra europeiska kandidater nu. Vi var ju rätt tidigt ute och gav support åt Merkel van Praag, Hollands ordförande. Sen har Luis Figo gjort ett par väldigt starka framträdanden. Jag har träffat honom personligen, även om inte han har samma erfarenhet. Vi är 53 medlemsländer. Vi är 54 medlemsländer. Det är bara 53 som är medlemmar i FIFA. Det är 209 totalt sett. Vi behöver ju oerhört mycket stöd från andra medlemsländer runt om i världen. Och tyvärr så är nog mitt tips att när vi är i maj månad i Zürich på FIFA-kongress, då tror jag att Sepp Blatter har blivit omvald. Får du också ett brunt kuvert som han brukar dela ut till? Jag har aldrig sett några bruna kuvert ännu i de här sammanhangen. Hur som helst så han har en stark ställning i den övriga världen. Och när vi talar åldersgräns, ja, då kan man från västindiska öar säga att ja, men vi gillar dem som är äldre. Det skapar trygghet för oss. De har lång livserfarenhet. Så att det som är givet för oss västeuropeer, det ser man på andra sätt i andra delar av världen. Det är klart vi får respekt för det, men nu har han nyss fyllt 79 år och det vore väl rimligt att nästa generation får ta över FIFA. Vi tycker ja, det. Just att sponsorer hoppar av nu på 10 minuter från FIFA, Sony, ja, Continental, men, eller? Men efter dem, ja, det står en hel del på kö också som vill in. Så att just den delen tror jag inte är någon fara. Men det är ju en signal om det just är därför de hoppar av. Det finns väl kanske olika skäl till att man avbryter samarbete eller andra kommer in. Men det är ingen tvekan om att fotbollen, den står förbaskat stark i världen. Det har väl aldrig varit större fotbollsintresse. Men den största internationella fotbollsorganisationen, den har ett skamfilat rykte. Och även om man gör positiva förändringar så är min absoluta uppfattning att det får inget genomslag förrän man byter ledare. Så det är ett av de viktigaste skälen till att vi vill se en ny FIFA-president. Två partners till er är ju bland annat Svenska Spel, stor partner. Norrlands guld är kanske alkoholfri öl som man påstår. Samtidigt kan man ju säga att spel och alkohol är någonting som emellanåt kan bli negativt med fotboll. Jag menar riggade matcher, folk spelar bort pengar. Bråk förekommer ofta ihop med alkohol. Hur ser du på den dubbelmoralen? Tycker inte att det är dubbelmoral. Så att spela på idrott, det har funnits en idrottens historia. De gamla gladiatorspelen, det har varit fullständigt naturligt. Och det långa samarbetet mellan att spela på stryktipset och titta på fotboll fanns en väldigt stark koppling. Det är ju inte i den problematiken det här uppstår, utan det uppstår ju snarare i helt andra verksamheter i andra länder som vi inte har kontroll på. Svenska Spels verksamhet, den är väl kontrollerad och oerhört seriös. Men varför det finns en för ett monopol där i spelsammanhang? Svensk lagstiftning är ju så att det är ett monopol. Nu förekommer det ju diskussioner om licenssystem även i Sverige. Får vi se vad den delen tar vägen. Ja, för vår del handlar det bara om att anpassa oss till den lagstiftning som sker. Ändras lagstiftningen, ja, då anpassar vi oss till den lagstiftningen. Så det är inget konstigt i det. Du nämnde ju också det här kring alkoholen. Ja, det är naturligtvis det är en problematik att det finns en del händelser runt matcher som kanske inte hade hänt om inte människor varit påverkade av alkohol. Och det är ju en vädjan naturligtvis till att man visar respekt både på de utskänkningsställen som är, men att också kompisar som är måna om varandra dra gränser när man tycker att någon får i sig för mycket. Det är ju inte så att flertalet av åskådarna har den problematiken, men det räcker ju att några få har det för att det ska skapa otrevligheter på arenorna, och det är naturligtvis inget bra alls. Inför valet så granskade jag inför valet till förbundsstyrelsen, eller att du skulle bli ordförande, så kom jag också och granskade jag ju lite på dina inkomster och liknande. Du blir lite irriterad då. Hur kommer du sig? Gillar du inte granskningen? Jo, jag gillar granskningen. Jag kommer ihåg väldigt väl vad jag blir irriterad av. För du sa så här att du hade haft kontakt med UEFA och de hade betalat ut pengar till utländska konton. Och då blev jag väldigt upprörd, därför att
utländska konton, det var så långt ifrån man kan tänka sig. Men då sa du så här att ja, men utländska konton kan ju faktiskt vara ett konto i Sverige. Ja, så det var min irritation. För övrigt så har jag inget att dölja. Jag gjorde ju till och med så, för att vara riktigt säker på min tid, att jag åkte in med mina deklarationer till Skattemyndigheten innan jag lämnade in dem. För jag var ju gubevars kommunalråd och fotbollsdomare samtidigt. Det var liksom inte läge att ta några genvägar där inte. För det var ju så att UEFA under rätt lång tid inte skickade några inkomstuppgifter till Sverige. Att det vill säga att om du dömde för UEFA och fick ersättning, så var det upp till dig att redovisa det, eller hur? Ja. Och alla kanske inte gjorde det. Jag vet inte, men jag vet vad jag gjorde, och jag har oerhört rent mjöl i den påsen. Det är många år sedan. Ja, ja, nej, precis. Hur ser du på att din ersättning till exempel betydligt större än ordförande för Riksidrottsförbundet, som ju ändå är liksom en paraplyorganisation ovanför fotbollsförbundet? Karl Mattsson Weber tjänar kanske 60 000, du har då 85-90. Mm. Är det en könsfråga? Jag vet inte, varje organisation sätter väl sina ersättningar. Jag visste inte vad Karin tjänade. Jag vet, och jag sätter ju inte min egen lön, det känns väldigt bra. Jag tycker att jag har bra betalt, jag jobbar mycket, känner att jag blir uppskattad genom den här ersättningen och är väldigt nöjd med den. Men jag har inga liksom, jag vet inte hur man har resonerat kring Riksidrottsstyrelsens ordförande. Varför är du heltidsordförande med tanke på att ni har en generalsekreterare? Är det så, finns det en sån belastning på förbundet att man måste ha både en heltidsordförande och då en så kallad generalsekreterare? Vad är det? Det är två helt olika uppdrag. Jag leder ju den fotbollspolitiska verksamheten, och jag har inte själv bett om att få bli heltidsengagerad ordförande. Däremot var det ett krav från valberedningen att ska du kandidera som ordförande i Svenska fotbollsförbundet måste du vara beredd att göra det på heltid. Jag kan bara konstatera att jag begriper inte hur jag skulle kunna hinna med att göra något annat än att vara ordförande i Svenska fotbollförbundet. Men annars är det ju en berättigad fråga, och det tror jag något man ska analysera av och till. Men vi har olika roller och olika uppdrag. Ja, det fattar jag. Jag bara tänker att det vanliga är ju att i en fotbollsklubb så är det ju en ordförande för styrelsen som mer står för det strategiska arbetet och jobbar inte på heltid, och så då en tjänsteman som driver. Ja, men, och så är det ju här också. Jag är ju inte dagligt operativ, men i den här rollen så är det också oerhört många parametrar, mycket internationellt, och det är också en hel del naturligtvis som kopplas till ordförande, där det förväntas att man ska vara med på många, många olika håll. Och ser jag det att kombinera med ett vanligt arbete, så är det nog oerhört svårt att göra det. Så att det här var ju en diskussion som pågick innan jag blev vald, och jag hade bara att förhålla mig till den. Ska du kandidera, då är det på heltid. Och jag konstaterar att det var nog kanske förnuftigt. Men jag tror att det finns skäl att också se över det emellanåt. Och framförallt också se över vad man fyller de olika rollerna med. Och det har jag inga problem med om man väcker ett sånt resonemang. Men tiden behövs, det har jag konstaterat så långt. När du valde så var det ju du och Lars-Christer Olsson lite som utkristalliserade sig på slutet. Han blev sedermera ordförande i Svensk Elitfotboll. Hur är er relation? Det var ju åtminstone lite ansträngt i början, kände man, på en allsvensk upptaktsträff i Helsingborg, när ni var lite oense om vem som ägde allsvenska marknadsrättigheterna till allsvenskan. Hur är relationen? Ja, vi har en alldeles utmärkt relation om du frågar mig. Jag är helt säker på att du får samma svar när du pratar med Lars-Christer. Vi träffas ju väldigt, väldigt ofta, och det finns ju oerhört mycket som talar för att Lars-Christer kommer in i förbundsstyrelsen i rollen som SEF-ordförande. Och någonstans så är ju det här en fantastiskt resultat. Susanne som var kandidat, hon är viceordförande i Riksidrottsförbundet. Jörgen är viceordförande i fotbollförbundet. Lars-Christer hamnade som ordförande i SEF och nu på väg in i förbundsstyrelsen. Nej, väldigt bra samarbete. Lars-Christer är oerhört närvarande och gör ett fantastiskt jobb i SEF. Så att jag tror att det här blev väldigt bra. Men för är svensk det inte fotboll negativt för svensk fotboll att inte ni har på något sätt en slags maktdelning, att han nu går in i förbundets styrelse som representant för SEF? Nej, jag tror det är precis tvärtom. Vi har både SEFs ordförande och EFDs ordförande där. Det bevisar att våra toppklubbar på både dam och herrsidan är beredda att ta ansvar för svensk fotbolls utveckling som helhet. Det kan bara vara positivt. Fast man får inget svensk Premier League där de driver i egen riktning. Jag är helt övertygad om att både damallsvenskan
och herrallsvenskan och de underliggande serierna också är klara över att de har sitt uppdrag och sina uppdragsgivare. Men jag tror att den här svenska modellen, att vi sitter tillsammans, vi är beredda att ta ansvar för helheten tillsammans, det tror jag är oerhört bra. Så jag välkomnar det här och ser väldigt mycket fram emot detta. Tidigare på den redogjorde du lite för maktdelningen, hur det består av distrikt, och sen distrikten går upp då i Norrland, Svealand och Götaland, de nominerar, och sen är det då elitklubbar där herrarna har två och damerna har en och sen en neutral ordförande. Tror du att den här organisationen känns för mig som Saltsjöbadsandan från 30-talet, någon slags svensk rest, lite omodern? Det är väldigt intressant att du säger det. Danska fotbollförbundet kommer på besök på torsdag. De har en styrelse som består av drygt 20 personer. De har ställt frågan till mig: kan inte du berätta hur ni har lyckats vara så framsynta så att ni har den styrelsen i svensk fotboll? För det skulle vi gärna vilja ha någon motsvarande lösning i Danmark. Så uppenbarligen ser man olika på de här sakerna. För oss så fungerar det här bra, därför att vi vet att vi har olika roller i olika sammanhang. Och jag tror men har att inte den här distrikten för mycket makt? Man, vill man inte att elitklubbarna ska ha med? 3226 föreningar som är medlemmar i Svenska fotbollförbundet. Knappt 2% är ju elitföreningarna på men det är ju de som dominerar. Exakt. Vänder du på mediamässigt och intressemässigt så är det kanske tvärtom. Men det är väl också en rimlig balans att också breddföreningarna och föreningarna från division 1 och neråt har en makt. Därför att allt hänger ihop, elit och bredd hänger ihop. Däremot så har ju alla de här elitföreningarna också möjlighet att engagera sig och aktivera sig i distriktens verksamhet. Och det sker mer och mer, och då har man på något sätt två vägar också att kanalisera sitt intresse. Så att jag tror att med det resonemang och den ledning som finns i både SEF och EFD idag, så känner jag mig väldigt, väldigt trygg att det ska bli både högt i tak och bra diskussion, men också ett ansvarstagande för det. Min bild är ändå att väldigt många inte vågar säga vad de tycker kring svensk fotboll. Den bilden är för mig fullständigt märklig. Därför att jag vill påstå att det är möjligt att det finns de som tycker det. Men i de här sammanhangen där vi öppnar upp för samtal, information, diskussion, så är det högt i tak och öppenhet och tuffa diskussioner. Sen när vi går ut därifrån, ja men då kanske vi har kommit överens och då kör vi. Och det är väl inte så ovanligt att det är så i organisationerna. Men jag tror, Olof, att du ska fråga lite fler, och du ska fråga lite fler idag. De som är med i våra samtal och våra sammanhang, jag tror inte alls de tycker att det är någon lock på. Utan jag tror att de tycker att det är hyfsat högt i tak. Det är min känsla. En modell har ju varit ordförandekonferensen, och jag vet på den tiden när Sverige gick till många slutspel så blev det ofta en utlandsresa och man fick se lite matcher. Och det är klart att min bild då är kanske att man inte röstar emot den som leder verksamheten. Förstår du vad jag menar? Ja. Lars-Åke Lagell sa själv att det var kanske så att någon satt kvar lite längre för de just ville hänga med på den resan. Rätt modell? Det är väl kanske det, för det har blivit lite byte nu då de sista åren. Vi har inte varit utomlands på flera år nu, utan vi hade konferensen 2013 i Sverige, vi hade den 2014 i Sverige, och vi kommer 2015 att ha konferensen i Sverige. Det är väldigt mycket som talar att konferensen i Sverige kanske kommer bli även där 2016. Om vi inte möjligen då som ett undantag tar oss till EM-slutspelets matcher och tittar på Sverige i samband med ordförandekonferensen i Frankrike. Låt oss hoppas det. Det är snarare ett undantag idag att vi åker utomlands. De senaste 3 åren har varit på hemmaplan. Med väldigt gott resultat och väldigt bra utvärdering. Så att både ekonomiskt och arbetsmässigt har det nog varit en fördel att vara hemma. Läser man medier, vilket jag gör, så kan det ju emellanåt gnisslas lite kring både hur det jobbas kring landslaget men även kring förbundet. Jag vet att du ska strax gå, detta är en av de sista frågorna. Men hur ser du det? Tycker du att ni har bra relationer med medier? Jag tycker att nu ni har, då, det liksom, då blir det ju allihopa, va? Och jag får ju utgå från de kontakter jag har. De känns bra. Jag tycker jag har bra diskussion och bra samtal och försöker vara så tillgänglig som möjligt. Jag upplever också att på kommunikationssidan så har vi ett bra gäng. Och sen gnistrar det till ibland naturligtvis, och att det finns olika uppfattningar. Men det är ju för fasen bara uppfriskande. Media har ju sin roll att spela och sin uppgift. Och vi har vår roll att spela och vår uppgift. Och ibland så naturligtvis, utan skav blir det ju ingen utveckling heller.
säger. Jag tycker nog att... Jag ser ju hur en del av mina kollegor har det i Medelhavsländerna. Jag tror vi har det rätt bra i Sverige. Jag tror det. Det låter bra. Sista grejen var, du skrev i din blogg när jag granskade Svenska Spel och ert avtal med Svenska Spel, så skrev du bland annat att ni ju samarbetar med TV4 i en del andra frågor tillsammans med Svenska Spel, och jag och många fotbollsföreträdare skulle vilja ha svar på frågan varför, hur kan detta liksom, denna smutskastning bidra till ett framtida fruktbart samarbete? Men är inte det lite dumt att inte tillåta en granskning? Jo, men det här var väl ett avtal som... Ja, jag drog loss som... avtalet mellan Svenska Fotbollförbundet och Svenska Spel. Det är några år sedan. Ja, det måste vara några år sedan. Vi har ju ingenting emot att bli granskade, tvärtom. Det finns ju ingen motsättning i det. Men det är klart att vissa saker kunde vi ju inte berätta, men det som vi har i avtal kan vi ju inte berätta om, så det var väl det som var en liten komplikation i det. Att vi berättar allt vi kan berätta, Olof. Jag har berättat mycket nu. Ja. Tackar för det. Du får skynda till ett plan. Ja, det ska jag göra. Ja. Tusen tack. Ja. Tack. Efter intervjun var klar så rusade Karl-Erik Nilsson iväg för att hinna med sitt plan. Och jag utgår från att han kom med det eftersom jag inte hörde något sen. Tiden rann nämligen iväg. Och jag får ju ta på mig ansvaret eftersom på något sätt är det ju jag som är någon slags dirigent för samtalet. Jag tror jag gick för brett, helt enkelt. Det är bara att konstatera att en skicklig person som Karl-Erik Nilsson, som har en vana efter 12 år som kommunalråd, dessutom varit toppdomare, dessutom varit med och arrangerat U21 EM 2009 där han ju styrde det från svenskt håll, och sedan haft en hel rad andra positioner, så finns det ju naturligtvis en vana och en skicklighet att uttrycka sig långt och vända på frågor och undvika att svara på frågor. Jag menar, det är ju hans jobb helt enkelt. Och då är det mitt jobb att se till att det inte går. Och här får jag ju själv ge mig lite bakläxa att jag inte kanske smalnar av. Jag borde skurit bort några ämnen för att kunna gå ännu djupare exempelvis. För det är väl inte rimligt att förbundsbasen inte kan ge svaret på exakt vad Friends Arena har kostat SVFF. För jag tror faktiskt inte på att han inte har full koll på vad det har kostat. För att det ger mer intäkter spelar ju ingen min större roll om det nu ger större kostnad. Podden är tillbaka nästa vecka och jag börjar gå över mer och mer till att ni bara ska googla Lund så hittar ni den. Men den finns naturligtvis på fotbollskanalen.se, på Acast med lite extra blingning och på iTunes och på lite andra ställen. Och reaktioner och önskemål om gäster och liknande, bara mejla olof.lund@tv4.se eller twittra Olof Lund i ett ord eller instagramma Olof Lund i ett ord. Det är bara att köra på. Häng med!